Jag är oerhört glad att ni har kommit hit och ställer upp på den här utmaningen. Pension är ju någonting som berör egentligen hela svenska folket. Ja, vi har fått den här pensionsutmaningen då, att leva som en pensionär under en veckas tid. Vi har fått pengar för det då, som ska räcka både till mat och till nöjen. Och för mig innebär det då drygt 1100 kronor en vecka. Ja, men dels är det ju för att sätta fokus på just att det finns många människor i vårt land, inte minst många äldre som ändå har jobbat hela sitt liv eller varit hemma med barn och slitit och som ändå har det väldigt svårt på ålders höst. Både därför att pensionen är låga men också för att priserna har räknats upp. Jag har prioriterat maten då, att liksom, det som behövs för att gå runt. Jag har prioriterat att göra de här utmaningarna. En del var ju rent säkerhetsbetonade, så man behöver ha en brandvarnare. Det tycker jag inte att man ska bortprioritera. Jag är inte jätteduktig på att laga mat, så att jag har ju fått gå tillbaka ganska mycket till de här studenttakterna då. Alltså pasta, nudlar, väldigt mycket tonfisk, i alla fall det som jag trodde var tonfisk. Det visade sig sedan inte vara tonfisk. Alltså mat blir ju just ett födointag och inte så mycket mer. Det blir ju ingen upplevelse eller så. Alltså det är ungefär de här produkterna jag har haft hela veckan faktiskt. Jag har snittat på en matkostnad på ungefär 70-80 kronor per dag. Jag tror att jag kommer gå in ganska mycket i mina vanliga rutiner att kunna köpa dagens lunch och den typen av saker. Det är inte så att jag ska gå och köpa någon hummer nu eller så. Så det här blir ju en brakmiddag helt enkelt. Och den ravioliburken kostade också 15 kronor.